du får välja en punkt som är viktig inom futsal, vad skulle det vara? Det måste vara passningsvinklar. Att vi sätter bollen på rätt fot, att bollen har rätt hårdhet i passningen. Framförallt det tror jag är varför vi lyckas också. Just att vi trycker på det så pass mycket.